Bästa festdeltagare, mina damer och herrar, bästa vänner. I år är det åttonde gången vi samlas på detta sätt till vårfest i SFV-huset G18 för att dela ut SFVs prismedaljer och vistelsestipendier. Vår styrelseordförande, Vivan Nygård Fagerud, belyser om en stund de viktigaste delarna av SFVs långsiktiga strategiska arbete i ljuset av den omgivande samhällsutveckling som råder. Jag passar därför på att kort berätta om mera praktiska och konkreta sidor av SFVs verksamhet. SFVs bokslut för år 2017 kunde åter en gång uppvisa ett mycket gott resultat. Vi hade senaste åren trimmat funktioner och koncentrerat oss på det som föreningens syftesparagrafer säger att vi ska syssla med. Men det är viktigt att konstatera att trimmad verksamhet även kan innebära utveckling och en helt ny verksamhet. Några exempel. I år omfördelar vi våra interna arbetsuppgifter så att vi kommer närmare de människor och de organisationer vi ger bidrag åt. Idén är att vi bättre kan förstå de problem och utmaningar som våra bidragspengar är tänkta att lösa. Och att vi i uppföljningsskedet i samråd bättre kan vara säkra på att våra bidrag faktiskt lett till resultat. Vi kommer även att berätta mer om hur pengarna används och framförallt vad resultatet blir. Det gör vi dels på nätet men också synligt och på djupet i vår tidskrift SFV-magasinet som kommer ut 4 gånger i året. Vi har i decennier haft närvaro på internet och vi var bland de första finlandssvenska fonderna på sociala medier. I höst utvidgade vi vår närvaro ytterligare med ett elektroniskt nyhetsbrev som tagits mycket väl emot. I nyhetsbrevet berättar vi bland annat om aktuell verksamhet, SFVs litterära tävlingar och länkar till vår studiecentrals evenemang. Lite senare idag delar vi för första gången ut ett alldeles nytt vistelsestipendium, Biskops Arnö-stipendiet. Det riktar sig till författare i början av karriären och är en 3 veckor lång inspirationsvistelse på Nordens folkhögskola Biskops Arnö vid Mälaren i Bålsta utanför Stockholm. Vi har fortsatt förädla det mycket uppskattade konceptet Hos vännerna, som innebär att finlandssvenska föreningar och organisationer kostnadsfritt får använda våra möteslokaler på alla de orter vi har ett kansli, även här i det här huset. Nytillskotten i vår biografiserie är motsedda boknyheter varje höst och böckerna erhåller också professionell uppskattning. I år fick Lena von Bunsdorfs bok om Sibeliusakademins grundare Martin Wigelius ett pris på 5000 euro av Svenska litteratursällskapet. Och förra året mottog Arne Pedersen och Sofia Häggman för sina biografier litteratursällskapets pris på 10 000 respektive 5 000 euro. På tal om Wigelius-biografin. Ni får idag alla ett exemplar av denna prisbelönta bok. Så passa på när ni går ut att ta en liten påse med er. Bästa vänner, SFE har blivit bra på att hantera förändring. Emellanåt kommer förändringstrycket inifrån, till exempel då ekonomin eller andra resurser sätter gränser för vad vi vill och vad vi kan uträtta. Emellanåt kommer förändringsuttrycket utifrån, till exempel på grund av förändringar i det omgivande samhället. I båda fallen finns det inget skäl att klamra sig fast vid gamla invanda rutiner. Vi ska förstås vara försiktiga, värna om traditioner och i ordets bästa betydelse vara konservativa. Men vi måste också vara villiga att förnya oss genom att avsluta saker som inte längre fungerar adekvat. Och vågar vi det så sporrar det till aktivitet. Och aktiva människor hittar ofta på helt nya, fräscha lösningar även på gamla problem. Med dessa ord hälsar jag er alla hjärtligt välkomna. Låt maten med smaka. Tack.
kyssa bort och le ordentligt åt vår korta levnadsflykt. Efter tusen år vi båda andar då från stjärnans skåda, rikens fall och samma kyssar nyss jag på din läpp har tryckt. Darra ej, min bleka flicka, vet från varje stjärna blicka. När keruben är oss andra, strålar ifrån etens sand. Tusen år behöver strålen för att nå den fjärran målen. Och att spegla we'll be right back.
Mina damer och herrar, ärade festgäster, pristagare, stipendiater, medaljörer, vänner till den svenska bildningen och kulturen i Finland. Det är en glädje för mig att hälsa er välkomna till Svenska folkskolans vänners vårfest. Vår fest som är er fest. Och jag är så glad att se alla dessa vänner till SFV. Och särskilt glad att se hur många generationer som här finns representerade. Ni representerar också förändring, och förändring nämnde vår kanslichef i sitt välkomsttal flera gånger. Att vi lever i förändringens tid är inget nytt. Ja, ni hörde hur Topelius också har förändrats. Han finns verkligen i tiden och får ny tondräkt, som här i Topeliordens två sånger. Att vi lever i förändringens tid, det är ingenting nytt. Om det är någonting som människan gör, så är det att leva i förändring på alla plan. Och jag ska kunna säga det här för 20 år sedan. Vem höll sitt tal från en padda för 20 år sedan eller läste sin tidning i mobilen? Vi som idag är i 50-årsåldern har levt idag längre utan Berlinmur än med. Jag ska kunna stå här och säga det här för 50 år sedan, 1968. 1968 var förändringens tid för världen. Och för mig, jag var 4 år och jag lärde mig massor med nya ord. Jag lärde mig att akta mig för brännässlor och jag lärde mig att älska skolbiblioteket i Replot folkskola. Jag ska kunna stå här och säga samma sak 1882 när SFV grundades. 1880-talet var förändringens tid för Finland. Och de förändringar som Svenska folkskolans vänners grundare då såg var ju orsaken till att de grundade en förening som skulle främja det svenska i Finland genom att stödja skolor och bibliotek, genom att dela ut studieunderstöd, genom att stödja Finlands svenska bildnings- och kultursträvanden. För vem då? 1882. Nå, för de ryska medborgare i storfurstendömet Finland som talade svenska. Någon republik fanns inte, för att inte tala om Berlinmuren som kom och gick. Förändring eller inte, det är inte frågan. Frågan är hur vi förhåller oss till förändring. Och här kan jag ju faktiskt tillägga, infoga, att vissa saker förändras inte. Den svenska skolan och bildningen i kulturen och kulturen i Finland, den behöver fortfarande vänner. SFVs uppdrag är lika angeläget idag. Så vissa saker förändras inte. Också den vetenskap som står SFV närmast, pedagogiken och den pedagogiska forskningen, lever i förändringens tid. Och där händer intressanta saker. Pedagogiken har börjat gå i armkrok med hjärnforskningen. Och det är goda nyheter. Det betyder alltså att lärande och undervisning allt mer tar avstamp i hur hjärnan faktiskt fungerar. Det är en väldigt god idé. Det är liksom lättare att odla råg om man vet vilka förutsättningar som rent kemiskt och organiskt får råg att växa väl. Man talar idag inom motivationsforskning, som också sammanför pedagogik och hjärnforskning, om growth mindset, som kan översättas ungefär med växandets attityd.
och som egentligen handlar om elevens bild eller människans bild av sig själv som en lärande och växande människa. Där växte jag 5 centimeter så där och in, så att man kan ju faktiskt höja på en mikrofon. Motsatsen till growth mindset är fixed mindset. En fixerad eller en cementerad syn på sig själv. Man är som man är och det går inte att förändra. Det vill säga, om Kalle tror att han är dålig på matematik så då är det så, det går inte att förändra. Medan Lisa har fått höra att hon är bra på matte. Behöver jag tillägga att det här påverkar Kalles lärande negativt och Lisas lärande positivt. Growth mindset handlar om den forskningsbaserade insikten att alla kan lära sig. Man delar inte upp elever i dåliga och bra utan i elever som behöver kortare eller längre tid på sig att lära sig och som behöver olika slags redskap. För varje stund som Kalle jobbar på saken så löper hans matematiska tänkande bättre. Det här är också en elevfokuserad pedagogik som utgår från barnet. Jaha, tänker någon, det är en sån där skola där barnet är i centrum och sen barkar det och sen slutar det med att ingen lär sig någonting. Zacharias Topelius, jag har ju alltid Zacharias Topelius i bakfickan och särskilt i år när vi firar 200-årsjubileet av hans födelse. Han fick kritik för samma sak när han arbetade med nya läromedel för skolan i Finland. Att han utgick från barnets natur och att han med det var en motståndare till skolan som statlig samhällelig institution. Så här gick tonen i vissa debattinlägg och Bosse Kronqvist nickar, så då stämmer det. Men någon motståndare till skolan var ju Topelius verkligen inte när han gav Finland det läromedel som längre än något annat har varit i bruk. Boken om vårt land och naturens bok. Han ville se en skola som beaktade barnets natur som utgångspunkt för lärande och undervisning. Och det här, Topelius och läromedlen, det kan ni läsa mer om i SFV-kalendern i en mycket intressant artikel av professor Håkan Andersson. Och där i SFV-kalendern, nu börjar jag avslöja saker här, kommer ni också att få läsa Stina Ekblads reflektioner över Topelius. Ni kommer att få läsa om läromedel, om jämställdhetens utveckling i Finland. Så att om här är någon som ännu inte är medlem i SFV, se till att bli det så ni får den här boken lagom till sommaren. Och det var den reklamen. Idag används ju i allt större utsträckning digitala läromedel och redskap i skolan som i samhället i övrigt. Där behöver forskningen hålla jämna steg med den tekniska utvecklingen och utvecklingen i skolan. Vi behöver veta vad som händer, inte bara med elevernas hjärnor utan också med våra egna hjärnor, så att vi kan hantera de redskap som vi nu alla har i handväskan eller barmfickan. Det är ett av de fokusområden som SFV har. SFVs syftesparagraf som jag nämnde här tidigare, den sammanfattar alla donatorers vilja. Den är också SFVs grundläggande strategiska tanke kan man säga. Det är här som nycklarna till det svenska i Finland finns, nycklarna till svenskans framtid. I daghemmen, i skolan, på biblioteken, hos våra studerande, i folkbildningen och föreningarna, i kulturen. Och jag har sagt det förr, det här handlar inte om tyckande, om vad vi tycker att ska göras. Det handlar om ett uppdrag som är föreskrivet SFV. Men jag tror jag talar för hela styrelsen och också för SFVs personal när jag säger det är det här vi brinner för. Det är det här vi har på hjärtat. Och dessutom ser vi att svensk skola och bildning behöver vänner i Finland idag.
vänner som engagerar sig, som vill hjälpa, som har medel för att stödja och hjälpa. Och SFV vill vara de vännerna tillsammans med er. Allt det som SFV gör, som kanslichefen var inne på här, för att effektivera vår ansökningsprocess, vår kommunikation, öppenheten i organisationen, vår ekonomi. Allt det gör vi för att kunna utföra just det här uppdraget ännu bättre och ännu mer välriktat. Det är vår ständiga ambition. Två ord ringar också in vad SFV vill verka för och stödja. Det är kvalitetshöjande utveckling. Vi tror att det är så vi behöver agera i förändringens tid på svenska i Finland. Några korta ord också om samhällsutvecklingen. I fjol tittade hela republiken tillbaka, bakåt på sin 100-åriga historia. Och som ett fundament står ju där, väldigt bokstavligt, den grundlag, den gemensamma överenskommelse som vi bygger det här landet på. Detta land, Finland, bygger på två språk, på finska och på svenska. Det här är det som vi har kommit överens om. Men varje generation och varje ny tid behöver förnya de överenskommelser som lagarna är. Och precis som för 100 år sedan, eller på ännu tidigare, behöver lag och allmän uppfattning stämma överens. Gör Finlands grundlag och språklag det idag? Ja, det tror jag att den gör. Många analytiker har de senaste åren slagit larm när det gäller svenskan i Finland och talar om domänförluster. Och det med skäl. Flera förvaltningsreformer har genom bristande konsekvensanalyser försvagat svenskans ställning. Det är fatalt. Det är, man skulle kunna säga, opatriotiskt till exempel. Samtidigt finns det också politiska grupperingar som på allvar driver tesen att Finland bara kan ha ett officiellt språk. En paradoxalt nog både historielös och fullkomligt bakåtsträvande syn. Man strävar bakåt till ett Finland som aldrig har funnits. Mycket märkligt. Men när många pekar på de här negativa tendenserna i vår tid, och som särskilt minoriteter får känna av i Finland och på annat håll, så är det skäl att peka också åt annat håll. På det uttalade stöd för svenskan i Finland som finns hos språkmajoriteten. Det är en viljeyttring, och den viljan behöver få näring av fakta, av förnuftiga argument och av kunskaper. Dagens Finland och dagens finländare väljer väg. Dagens unga finländare skapar en bild av det Finland de vill ha, och den bilden kommer att styra lagstiftningen i framtiden. I den bilden behöver svenskan få finnas med, och den finns med. Men den behöver näring, och eftersom forskning klart har visat att kunskaper i språk går hand i hand med förståelse för en minoritet, så behövs god pedagogik, goda pedagoger, goda svenska lärare i skola på svenska och på finska i Finland. Och det behövs brobyggare som modigt och klartänkt står upp för det här. Jag tror vi är ganska många brobyggare här i salen idag. Det är utmärkt. Och det behövs förståelse för historien. Det pussel av olika bitar där till exempel Martin Vegelius och hans tid är en, som ni kommer att kunna läsa om i det ni får i goodiebacken när ni går hem. Det behövs folkbildare och det behövs kulturfrämjare. Finland och det svenska i Finland behöver en growth mindset, en växandets attityd. Och allt det här är en nationell angelägenhet och en fullkomligt central fråga i arbetet för framtidens Finland. I det arbetet vill SFV vara med och vara en aktör. Det är ur det perspektivet SFV arbetar. Och så vill vi ju se vinst. Vår vinst är att få se de stöd som vi fördelar resultera i verksamhet som främjar svensk bildning och kultur.
i Finland. Ungefär så enkelt. Och med de orden önskar jag er alla en god fortsättning på den här vårfesten. Ni ser att SFV kommer med våren. Det är också forskningsbaserat från och med idag. Okej, mina damer och herrar och kära vänner. Jag har en stor ära att få vara här. Men först en fråga. Hör ni någon? Jag hör. Och vet ni vad det är? Det är applåder. Fast inte för mig. Det är den stora majoriteten där ute som applåderar. På grund av att regeringens språkförsök rann ut i sanden. Och det ska vi applådera för. Vi lever i en tid av hatretorik, som vi vet. Det finns väldigt mycket ilska, hektiska känslor, negativa känslor i social media, i nätet, även på nätsidor av helt vanliga tidningar. Men de får inte ta över. Vi behöver inte vara rädda för det. Någon har frågat mig, här finns väldigt många människor som inte vet någonting om mig, så jag berättar lite. Så jag skriver kolumner på finska i Turun Sanomat, som är en ganska stor tidning, den största egentliga Finland. Och sen har jag också det här om svenska språket, viktiga frågor runt det. Den här mikrofonen, den pätki lite, men det gör väl ingenting. Bara inte jag gör det. Så på scenen och sen också i mina föredrag brukar jag ta väldigt ofta, ivrigt upp de här frågorna. Och någon frågar mig, vad är det du egentligen gör? Tror du att du bygger någonting? Är det inte mer att du river? För kolla hur mycket det är såna hemska, alltså hatiska. Är du inte rädd? Men då säger jag, jo men förstår du, det är inte det varför jag gör det. Det är den stora, tysta minoriteten som behöver stöd. Inte de där skrikaporna, inte de. Och de är en minoritet. Och därför det är ytterst viktigt att vi går med bra information. Och här emellan säger jag, för er behöver jag inte ta upp de sakerna som jag brukar ta i mina föredrag eller i mina kolumner om hela den här Finlands historia, hur det här landet formades, vem var de som var med, vad hade det svenska språket att göra, mycket avgörande i hela frågan. Så vi behöver inte lyssna på det, att jag behöver inte berätta det. Allt det där kan ni. Men just den stora mängden av finspråkiga människor som är helt vettiga, men eventuellt inte själv så hemskt medvetna. Alla behöver inte ha det så klart vad som hände. Men just dessa människor behöver rätt information. Lite som Vivan här tog upp. Det är väldigt viktig uppgift här. För att vi får inte lämna den här stora majoriteten vindförvåg. Och låta bara de här skrämmas av. För att median också idag tar väldigt gärna upp allting skandalöst. Allt det här lite negativa, man förstorar lite det här och sådär. Och det kan påverka även människor som helt sunt tänker egentligen om det här. Alltså folk gillar ju det här att vi har två officiella språk. Det gör de faktiskt. Det vet jag som finspråkig. Men jag har ingenting emot det, tvärtom. Men det börjar se ut att det är för mycket liksom hinder och det är mycket negativa känslor. Ja, men just därför behövs någonting annat. Och det har jag lite för min egen del försökt jobba för. Och jag kan komma då till det till exempel, för nu kommer en liten sekvens om mig själv. Det är ju alltså människor som håller för långa monologer själva, de är ju dötrista tycker jag.
Men för att ni inte vet så mycket om mig så får jag berätta lite. Det var Roger Bro som nu är där på andra sidan molnen. När jag tilldelades Svenska kulturfondens pris så sa Roger åt mig att Tina, det lönar sig att vara finlandssvensk. Ja visst. Det enda är ju bara det att jag inte är finlandssvensk. Nå, hur kom det till då att jag som kommer från helt totalt finskspråkig familj får stå här och prata för er om frågor som jag delar med er som jag tycker att är väsentliga och ytterst viktiga? Det hände nog ungefär så här att min far, Teuvo från Åbo, som kom till Helsingfors för att studera till diplomarkitekt, och min mor, Irma från Joensuu, som blev en dansös och sedermera då danskritiker i Helsingin Sanomat. De gifte sig. Det var efterkrigstid. De var väldigt mycket efter modernismen och de var europeiska, men först och främst de var nordiska. Och allt det här med att med kulturerna att göra, med språken att göra, det var mer än självklart på något sätt att det ingår. Och därifrån lärde jag mig också när människor frågar mig, varför är det så viktigt för dig när det finns språket, det med svenska språket? Då brukar jag säga att det ingår. Och det tycker jag faktiskt. Så att det är mycket att tacka mina föräldrar. Och de var faktiskt sånt folk som reste runt i Europa då den tiden. Man fick lyfta till exempel bilen med lyftkran på båtarna. Pappa har visat mig såna filmer när de lyfte en sån här illröd Volvo Sport där. Och i den andan växte vi upp då, min stora syster Pirjo, lillebror Jukka och jag, som man ser på finska, Mätämona däremellan, Tina då. Och sen, det gick vidare. Jag blev otålig samtidigt som väldigt nyfiken människa. Och sen kom olika frågor om rättigheter. Jag var ju väldigt ung, upptäckte att jag är homosexuell. Och sen gick jag med i Cetas, jag var med i styrelse, jag var också den första personen som var anställd där på 80-talet. Det var faktiskt samtidigt när Tarja Halonen var ordförande där i Ceta. Så kom de här frågorna då om människorättigheter. Jag var 17 då och världen var ganska annorlunda. Och sen samtidigt så sällskapade jag med mycket med finlandssvenska vänner som jag blev bekant i Munksnäs, som min dåvarande flickvän. Jag minns att då var vi nog lite, vi prövde lite de här gränserna, för sen när det var någon sen kväll på stan så vi var på såna korvkiosk som vi kallar för Ibbelikioski. Sen var man där, men då pratade vi alltid svenska. Och sen kunde det vara lite såna farliga situationer och kom sen sa vi bara alltså, ja, ni vet den här meningen. Puhu sä, mitä sä osaat, me puhutaan mitä me halutaan, och sen sprang vi. Så det var kanske inte så väldigt klokt, men man är inte alls så klok när man är ung. Men sen det här spåret, det har liksom gått vidare och det har blivit bredare. Och på något sätt alla de här frågorna, de kristalliserar sig för mig i frågan av rättvisan. Den har blivit, frågor om rättvisa har på något sätt kristalliserat väldigt starkt i allt vad jag gör, i min konst, i vad jag skriver om. Hur jag debatterar, hur jag är med i det ena eller andra. Och det är de här frågorna om rättvisa och då gentemot orättvisa. Men inte bara när det gäller andra människor, men också när det gäller mig själv. Så att det har blivit liksom en sån där, för att just det här med till exempel när jag skriver mina kolumner, ni är välkomna att läsa dem på Turun Sanomat, det finns en och annan som har ganska modiga uttryck när det gäller svenska språket. Till exempel den mest populära hette Pakkoruotsia ei ole. Och den fick ju ungefär 5,500 skriverier efteråt. Som någon frågat, men herregud, läser du inte dem? Jag säger nej, jag läser inte dem. För det leder ingen vart. Varför ska jag läsa dem? För man bara kanske blir rädd. Men blir jag då rädd? Det hinner jag ju inte bli. Och varför? Därför att frågan som det gäller är så mycket viktigare. Alltså jag har inte tid att koncentrera på sånt. Men det kanske kan jag säga att i Åbo då, alltså sent på kvällen om man har varit ute på stan, kanske får man lyda Västös ord att gå inte ensam ut i natten. Man kanske får ta en taxi hellre då. No.
Sådana här frågor, men om vi då kommer till det här, den lilla sekvensen om mig själv och som människorättighetskämpe och kämpe också för det svenska språket, har sin bakgrund naturligtvis också i min kunskap av hela det här. Men jag lovar det, vi tar inte historiebiten, vi tar inte hela det här med språket, för det vet vi alla. Men vad som gör då min situation ganska speciell är ju det att jag har liksom på min sida men i alla fall att jag är ju totalt objektiv. Ingen kan säga att den där människan pratar liksom in till sitt eget påse, gud vilken dålig översättning från finska, puhuu oman pussinsa. Nej, för att jag är finspråk. Så det är rätt så trevligt, och det har också lett till det att jag inte heller pratar in i mitt eget påse. Utan det har blivit så som många har märkt att jag vågar kanske prata snäppet vidare än vad vi finlandssvenskar brukar våga. Och jag har själv tänkt alltid då och då också den frågan att tänk själv, hur många svenskar behövs det runt ett middagsbord att man inte byter språk när det kommer en finsk i gänget? Jag får säga som en finspråkig, ja, prata svenska bara för att det är en utmaning. Människor tycker och gillar och vill lära sig. Det är bara att ta det spåret och på något sätt låta oss njuta av det. Och överhuvudtaget det där med min bakgrund då, jag umgicks ju då med vänner som jag blev bekant i Munksnäs och så vidare. Och jag tyckte alltid på något sätt att det var en liten skillnad när jag var med mina finlandssvenska vänner, och skillnaden var den att det var en del friare. Det var en del mer facetterat, kanske lite mer intressant. Men det viktigaste är att det var mycket roligare. Och jag tror på riktigt, och ljuger inte ett dugg, vi är på väg mot ljusare tider. Det är jag helt säker på. Jag slutar med att säga att framtiden är balans. Och trevlig fortsättning på den här härliga festen. Vilken lokal. Jag bara säger alldeles snabbt, prisutdelningen kanske kom fram och det fick. Jag river inte broar, jag bygger dem. Och jag säger det nu för att jag måste rusa direkt efter den här utdelningen till tåget, för jag har föreställning av Maria Callas den här kvällen. Så att efter prisutdelningen tyvärr säger jag inte, men kanske i något annat skede. Tack. Bästa vänner, det är dags för det. Jag tror att vi alla har väntat på utdelningen av SFVs priser, medaljer och vistelsestipendier. Och jag vill passa på att berätta här att nomineringen till prisen och medaljerna var även denna gång helt öppen. Allmänheten kunde nominera kandidater under december månad, varefter priskommittéerna tog vid och gjorde ett grannlaga arbete med att utse årets mottagare. Och jag vill i det här sammanhanget passa på att tacka medlemmarna i våra priskommittéer för ett grundligt och välutfört och engagerat arbete. I kommittén för Folkbildningspriset, Kulturpriset och Brobyggarpriset satt SFVs styrelseledamöter Stigbjörn Nyberg, Gustav Vidén och jag själv samt därutöver Marit Lindqvist och Marit Berntsson.
I medaljkommittén för Hagforsmedaljen och folkbildningsmedaljen satt Henry Rask, Regina Strandberg och Thomas Rosenberg samt från SFVs sida styrelseledamoten Kjell Herberts och jag. SFV har inalles 4 stora pris, men alla delas inte ut årligen, så idag har vi 3 större priser att dela ut. Och vi börjar med brobyggarpriset som instiftades av SFVs styrelse år 2011 och bör enligt statuterna tilldelas en person som med sin insats har ökat förståelsen och toleransen för det svenska i Finland. Prissumman är 10 000 euro. Och brobyggarpriset år 2018 går till. Dansaren, nu ska ni få höra motiveringen. Dansaren och koreografen Tina Lindfors har med kreativitet, mod, hjärna och hjärta stått upp för ett tvåspråkigt Finland. I sin konstnärsgärning har hon aktivt byggt förståelse för olika minoritetsgrupper, såväl språkliga som andra. Som kulturaktör har hon tagit den svenskspråkiga minoriteten under sina vingar, och som grundare av och konstnärlig ledare för dansteatern Eri kontinuerligt jobbat för att också svenskan ska vara närvarande på scenen. Som regelbundet återkommande kolumnist i sydvästra Finlands största finskspråkiga tidning Turun Sanomat och som ivrig debattör har Tina Lindfors länge försvarat och förklarat tvåspråkighetens betydelse för Finlands identitet och kultur. I sanning en verklig brobyggare. Och en fantastisk festtalare som har avslutningar som jag inte kommer att pröva mig på. Ja, tack. SFVs kulturpris utdelas ur Signe och Arne Gyllenbergs fond, instiftad år 1965 av kommerserådet Arne Gyllenberg. Priset ges enligt statuterna för väl utförd gärning Finlands svenska kultur till fromma. Prisets storlek är 15 000 euro. Kulturpriset år 2018 går till. Alla människor bär på en historia, men utformningen rymmer många aspekter av skrivande. Orden är Åsa Stenvall Albjergs, författare, essayist, litteraturvetare och skrivkursledare. Med sin kunskap, klokhet och passion för litteratur har hon i snart 40 år inspirerat och undervisat såväl ordälskare som blivande författare på vägen till publicering och väglett sina adepter att slipa de redskap med vilka världar skapas med ord och språket bemästras.
Åsa Stenvall Albjerg har i ett parallellspår utfört forskning som lyft kunnandet om nordiska och finlandssvenska författare. Denna gärning har även fått sitt uttryck i djupa och insiktsfulla essäer. Åsa Stenvall Albjerg har varit oumbärlig för många litterära debutanter och genom sin inspirerande och målmedvetna insats bidragit till den aktningsvärda standard som vår finlandssvenska litteratur har idag. Grattis! SFVs folkbildningspris instiftades år 1942 på initiativ av skolrådet John Österholm. Prissumman är 15 000 euro. Folkbildningspriset 2018 går till. Författaren Sture Lindholm har gett ut ett antal banbrytande verk med fokus på inbördeskrigets skeenden, fasor och följder i Västnyland. Hans gedigna och välskrivna böcker, som bygger på ett omfattande forskningsarbete och källmaterial, har kommit att bli standardverk för alla som är intresserade av denna tid i vårt lands historia. Händelseförlopp och enskilda aktörer belyses med en fördjupande skärpa och de lokala perspektiven lyfts in i större världspolitiska sammanhang. I sitt arbete som historielärare på gymnasiet har Sture Lindholm rönt stor uppskattning och väckt många unga människas intresse för historia. Sin författargärning inledde han som läromedelsförfattare och har även i den rollen arbetat för en ökad förståelse för vad dåtid kan lära nutid. Så är det dags för utdelning av SFVs medaljer och vi börjar med folkbildningsmedaljen som har delats ut sedan SFVs 80-årsjubileum år 1962 och som enligt statuterna ska tillfalla en eldsjäl som har spridit kunskap och bildning genom ett ideellt engagemang på svenska och till medaljen hör en prissumma på 2500 euro. I år har vi 5 folkbildningsmedaljörer. De har ingen inbördes rangordning. Jag kommer att kalla upp dem i alfabetisk ordning. En folkbildningsmedalj tillfaller företagaren och pensionären Lasse Backlund från Dagsmark. Lasse Backlund hedras för sitt gedigna och nyskapande arbete för hembygden Dagsmark i Sydösterbotten. Han har samlat noggrann information om byn från de tidigaste förekomsterna i historieskrivningen till modern tid. Kartor, fotografier, tidningsurklipp och skrönor. Han är en folkbildningens eldsjäl som även använder nya medier för att sprida kunskap till en yngre publik. SFV ger i år en folkbildningsmedalj till filosofielicentiat Gunn Herranen i Åbo. Folklivsforskaren Gunn Herranen hedras för en sant folkbildande insats
och sitt engagemang för lokala traditioner. Hon har i 20 år jobbat som volontär i det tvåspråkiga Turku-seura Åbo-samfundet och bland annat skrivit otaliga artiklar på svenska i samfundets tidning Den finlandssvenska folkbildningen till fromma. Den tredje folkbildningsmedaljen tillfaller Anders Mård som är journalist och författare bosatt i Sankt Petersburg. Anders Mård förmedlar med inlevelse en bild av Ryssland och Baltikum på en gedigen och stilfull svenska. I hans reportage och böcker skildras individens och minoriteternas existens bakom ytan och fasaden i den krassa vardagens rutiner. Detta mot en fond av historiens ritualiserade makt och kollektiva symbolspråk. Anders Mård har varit Yles reporter sedan 2011 och samtidigt verkat som korrespondent för flera finländska och nordiska tidningar. SFVs folkbildningsmedalj går även till Gun Svenlin från Vörå. Konditionsskötaren, gymnastik- och dansledaren Gun Svenlin hedras för sitt engagemang när det gäller att entusiasmera sina medmänniskor till motion och rörelse. Hon är verksamhetsledare och ordförande för Finlands seniordansförbund RF och leder till vardagsgymnastik- och dansgrupper i Medborgarinstitutet och på äldreboendena i Vörå. Gun Svenlin har även varit aktiv på internationella kongresser och nordiska träffar. Den femte och sista folkbildningsmedaljen för i år går till politisk magister utbildningsplaneraren Nina Söderlund i NAGU. Nina Söderlunds passion är att verka för en skärgård och ett skärgårdshav som mår bra. Som ordförande för Skärgårdsinstitutets ledningsgrupp och chefredaktör för tidskriften Skärgård arbetar hon för att skärgården ska få bli levande och bebodd året om. Nina Söderlund har också varit engagerad i det nordiska samarbetet och medverkat till återupplivandet av den gamla pilgrimsleden Sankt Olavsleden som går från Norge över Kökar och vidare österut till Ryssland. Och nu applåderar vi alla fem på en gång också. Så har vi kommit över till Hagforsmedaljen som delades ut första gången vid SFVs 100-årsjubileum år 1982. Den ges som erkänsla för en förtjänstfull gärning till förmån för den svenska kulturen och det svenska språket i Finland. Och den lånar sitt namn av den Hagfors vars poem ni har på baksidan av dagens festprogram. Även till den medaljen hör en prissumma på 2500 euro och i fjol har vi fyra medaljörer som jag kallar upp i alfabetisk ordning. Den första Hagforsmedaljen år 2018 tilldelas filosofie doktor Carola Ekrem från Helsingfors. Carola Ekrem hedras för sitt arbete för att den finlandssvenska folktraditionen ska synas i internationellt, nordiskt och finskt samarbete. Hennes doktorsavhandlingstitel Räkneramsor bland finlandssvenska barn
återspeglar de forskningsintressen som följt henne genom livet, dels barn- och ungdomstraditionen, dels så kallade smågenrer som korta visor och verser, ordspråk och talesätt. I sin forskning har hon även behandlat kyrklig tradition. Carola Ekrem har med smittande entusiasm fört sitt kunnande vidare som föredragshållare och i radio och tv. En Hagfors-medalj tilldelas socialrådet Stefan Mutanen från Karis. Stefan Mutanen hedras för sin värdefulla insats för det svenska språket och kulturen i Finland. I sitt arbete som verkställande direktör för folkhälsan har han med sin empatiska och vardagsnära personlighet trovärdigt representerat folkhälsan som en bred folkrörelse. Under hans ledning har folkhälsan på ett aktivt och synligt sätt satsat på att bygga många folkhälsanhus, riktiga svenska rum på olika håll i svensk Finland. Den tredje Hagfors-medaljen tilldelas Ann-Kristin Snickars, kulturjournalist och kritiker från Åbo, som inte hade möjlighet att närvara här idag. Jag läser upp prismotiveringen. Ann-Kristin Snickars hedras för sin mångåriga insats som recensent och kulturjournalist och för sina humana, humoristiska, mångdimensionella och litterärt bildade kolumner i Åbo underrättelser. Ann-Kristin Snickars texter förmedlar humanistiskt förhållningssätt och bildning på ett lågmält och träffsäkert sätt med en alldeles egen kännspak stilistik. Den sista Hagfors-medaljen tilldelas rektor Barbro Wik från Korsholm. Vid Centret för språk och kommunikation vid Åbo Akademi har Barbro Wik i många år hjälpt såväl lärarstuderande som andra studerande att utveckla sitt svenska språk i kandidat- och pro-gradu-avhandlingarna. Barbro Wik hedras för detta viktiga och värdefulla arbete som utförts i kulisserna och som har en återverkan för hela skolvärlden som ett korrekt och starkt svenskt språk. Och så applåderar vi ännu alla våra fyra här. Sedan år 2003 har Svenska folkskolans vänner tillsammans med föreningen Svensklärarna i Finland, RF, delat ut pris till svensklärare i de finskspråkiga skolorna. Och vi anser att de här lärarna på ett alldeles avgörande sätt kan påverka inställningen till svenskan, till det svenska inslaget i Finland. Och man kan med fog säga att det är svenskans goodwill-ambassadörer ute i landets skolor. Mottagarna nomineras av medlemmarna i Svensklärarna i Finland och i priskommittén satt ordföranden för Svensklärarna i Finland, Satu Pessi, och vice ordförande Seija Westerholm. Och i år kallar jag i alfabetisk ordning upp 7 mottagare för att motta ett pris på 5000 euro var. Grundskollärare Marjo Kekki från Kasavuoren koulu och Mäntymäen koulu i Grankulla. Som inte är på plats idag. Hon skickar oss följande hälsning. Jag tackar varmt Svenska folkskolans vänner för detta pris. Det glädjer mig att få uppskattning för arbetet som man gör med passion för eleverna. Entusiasmen förstärks när jag ser att eleverna trivs på lektionerna och ingen pratar om tvångssvenska.
Det är för elevernas skull jag just nu befinner mig i Stockholm på SET-dagarna för att lära mig nytt och för att ligga i framkant när det gäller digitala metoder och material. Jag önskar er alla en trevlig fest. Ännu en gång ett stort tack, skriver Mario Kekki. Lektor Camilla Kola vid yrkeshögskolan Laurea i Dickursby, Vanda. Camilla Kola har hög kompetens och är känd för sitt människonära och uppmuntrande sätt att undervisa. Hennes kurser går ut på praktiska kopplingar till arbetslivet. Hon är öppen för nya digitala lösningar och delar gärna med sig av sina kunskaper och uppmuntrar både studerande och kollegor till att använda nya verktyg. Camilla har också deltagit i flera nationella projekt avsedda för svensklärarna i yrkeshögskolor och högskolor. Lektor Anne Lehto från Kirjola grundskola och Parikkala gymnasium i Parikkala. Anne Lehto känner sina elever redan från grundskolan och kan således på bästa sätt stödja och uppmuntra dem då de fortsätter studierna i gymnasiet. Hon använder flera mångsidiga metoder i sin undervisning och har goda färdigheter när det gäller IT och speciellt Abitti som förbereder studerandena, gymnasierna och studentexamensnämnden inför det elektroniska studentprovet. Lektor Heidi Muumäki från Riihimäki gymnasium. Under de senaste åren har Heidi Muumäki riktat speciell fokus på elevaktiverande och inspirerande inlärningsmetoder. Hon har dessutom utbildat sina kollegor i dessa metoder på svensklärarnas och språklärarnas kurser samt i Riihimäki-Tavastehus-området. Lektor Maija Nikunlassi från Mediagymnasiet i Helsingfors. Maija Nikunlassi har ett utmärkt grepp om digitaliseringen av undervisningen. Hon kan och vill utnyttja de digitala medierna i sin undervisning. Maija Nikunlassi har genom sin verksamhet som svensklärare även främjat utvecklandet av undervisningen, läromaterialen och samarbetet mellan svensklärarna. Lärare Marit Rainio vid Vaisaaren koulu i Reesso. Marit Rainio har skapat ett nätverk av olika sociala medier för att främja svenskundervisningen. Hon delar dessutom med sig av sitt insamlade läromaterial, till exempel på YouTube och flera andra webbsidor. I tillägg har hon varit en bärande kraft inom fortbildningen. Lektor Mario Vuokko vid Hagahelja yrkeshögskola i Borgo. Mario Vuokko har i åratal arbetat med kursen Grammatik är roligt och hon har arrangerat många företagsbesök och studieresor till Stockholm. Hon har också deltagit i internationella rekryteringsprojekt för att sysselsätta utexaminerade studerande. Hon är en bra och arbetsam kollega som vill skapa nytt.
Och så applåderar vi dessa våra 7 goodwill-ambassadörer. Sedan är det dags att dela ut SFVs vistelsestipendier som i enlighet med donatorn Birgit Ekbergs instruktioner ger SFV årligen möjlighet att söka vistelsestipendium som ger finlandssvenska lärare möjlighet till en sommarvistelse på Bejarholmen i Barsund, Ingå. Stipendiet delas upp i två separata perioder, en för lärare och en för barnträdgårdslärare. Lärarstipendiet för perioden 15 maj till 14 juli tilldelas i år klassläraren Petra Autio från Svenska Samskolan i Tammerfors. Barnträdgårdslärarstipendiet för perioden 16 juli till 15 september tilldelas i år barnträdgårdsläraren, daghemsföreståndaren Stina Sari vid Folkhälsan Välfärd AB, daghemmet Gunghästen i Åbo. Hemmanet Lillholmen i Västanfjärd på Kimitoön testamenterades till SFV år 1970 av justitierådet Walter Backman. Också här delas sommaren upp i 2 vistelseperioder. En för kulturarbetare på det finlandssvenska kulturfältet och en för bibliotekarier. I år ges kulturarbetarstipendiet för perioden 15 maj till 14 juli till ljudplanerare Christian Ekholm tillsammans med Annina Blom, producent för DUV-teatern i Helsingfors. Christian har inte möjlighet att närvara, men Annina får motta de 2 diplomen. Bibliotekariestipendiet för perioden 16 juli till 15 september tilldelas specialbibliotekarie Anna Söderström från Helsingfors. Och vi får en önska stor trivsel för er alla. I år har vi också en stor nyhet som ju redan kanslichef Johan Aura nämnde här i sitt välkomsttal. En nyhet bland vistelsestipendierna. För första gången beviljar vi ett 3 veckor långt vistelsestipendium för författare på Biskops Arnö vid Mälaren i Bålsta. Cirka 60 kilometer nordväst om Stockholm och ett begrepp bland finlandssvenska författare. Väldigt många har gått kurser på Biskops Arnö och knutit kontakter med andra skrivande människor runt hela Norden. Stipendiet är tänkt som inspiration för en författare i början av karriären som alltså debuterat och som hittills gett ut maximalt 3 böcker. SFV bekostar uppehället samt en tur- och returresa och vistelsestipendiet ska utnyttjas under perioden 1 april 2018 till sista mars 2019, som man har lite tid att välja där. SFVs styrelse har beviljat sitt första Biskops Arnö-stipendium med följande motivering. Stipendiemottagaren ger i sitt författarskap prov på rik kännedom om såväl existensens krassa realiteter som vardagens hemtrevliga magi. Gestalterna i hennes prosa är ofta gåtfulla och de betraktar världen på sitt eget sätt. Stipendiet går till Ann-Sofie Karlsson i Vasa. Och så en applåd till dessa 5.
Det här var nu samtliga priser, utmärkelser och stipendier, nästan. För till alla er andra så har jag då den trevliga påminnelsen att en liten påse med en liten gåva väntar på er här ute i foajén. Sen så det är som ingen blir utan i denna sal. Jag hoppas att ni ännu vill välkomna en av årets medaljörer med en stor applåd. Lasse Backlund. Bästa representanter för Svenska folkskolans vänner, medaljörer, mina damer och herrar, gott folk. Till allra först så vill jag tacka på mina medaljörernas vägnar för de medaljer och de utmärkelser som vi har fått idag. Jag vill också tacka alla de som har nominerat oss. Det är ju faktiskt deras förtjänst att vi är här idag. Personligen så vill jag tacka alla de medarbetare och samarbetspartner som jag själv har i min hemby Dagsmark. De som har hjälpt mig med min historik om Dagsmark, som då ligger alltså i Sydösterbotten i Kristinestad. Jag måste nog medge att det här är ett ställe som jag verkligen gillar. Det här är långt ifrån den miljö där jag normalt befinner mig. Det här är fint, det är vackert, det är ett festlig stämning. I normala fall så brukar jag hålla till i en helt annan miljö. Som skogshuggare, eller kanske ska vi säga skogsvårdare, så brukar jag hålla till i en miljö som är helt annorlunda den här. Den miljön är vanligtvis långt bort från all civilisation. Där finns vargar och vilda djur. Det är ovårdad skog, oskött skog. Det är snårigt, det är risigt. Och det kan vara kallt, det kan vara vått och det är mörkt. Och det är verkligen inga, det finns inga likheter med den här miljön och den miljön. Man kan säga faktiskt att det är nästan fråga om det ytterligheternas ytterlighet. Men jag njuter av det här tillfället att få vara här. Det här är faktiskt en stor händelse för mig och jag är tacksam att jag får vara här idag, säkerligen som de andra medaljörerna. Ja, jag kan ju säga att skogsarbetet och mitt dokumenterande och skrivande, det ligger långt ifrån varann. Jag sa ju att det är ytterligheternas ytterlighet. Men det finns nog vissa likheter också. Som ni vet, skogen växer varje dag. Inte kanske så mycket på vintern som på sommaren, men ändå så växer den. Och det, till exempel det område som jag har skött i denna vinter, som då såg alltså risigt ut och nu kan vara i skick, så kräver ständig omvårdnad, för efter 10-15 år så ropar det igen på hjälp. Den är igenvuxen med sly och ris och kräver alltså ständig skötsel. En annan sak som också växer så är historien. Vi kanske inte riktigt tänker på det. Vi tror att historien är någonting förgånget, någonting som är bestående. Men historien växer för varje dag som går. För saken är ju den att det som vi upplever idag, här och nu,
Så redan i morgon så är det historia. Det är förgången tid. Oberoende om vi vill eller inte. Jag skulle helst se den här dansen ska vara mera bestående. Men i morgon är den över. Det är gott. Likadant var det med skogen. Den växer och mår, men det tar aldrig slut. Historien tar aldrig slut. Jag hoppas att mina efterkommande generationer som ska ha nytta och nöje av den skog som jag sköter i Sydösterbotten. Precis likadant hoppas jag att alla kommande generationer i Dagsmark och i omgivningen ska ha nytta av den historik och den information som jag skriver ner. För det är många generationer bakåt som jag har nedtecknat om alla gårdar, deras släkter, företag och föreningar. Och jag dokumenterar alltihopa och sätter upp det på min egen hemsida som då publiceras på internet. Ja, jag sa väl att jag är glad åt den här medaljen. Ni ska veta, det är första gången jag får en medalj. Jag har aldrig varit någon idrottare. Hemma hos oss så finns det inget pokalskåp. Så ni kan ju förstå den här medaljen som jag nu får. Så den kommer nog att få en fin placering i vardagsrummet då jag kommer hem ikväll. Och jag är verkligen tacksam. Det här är ju, alltså när jag började skriva om min hemby Dagsmark så kunde jag ju absolut inte ens i min vildaste fantasi tro att jag en vacker dag så skulle få vara här i Helsingfors och ta emot en sån här utmärkelse. Det är faktiskt någonting som värmer riktigt. Och att jag då till och med nu får en medalj som den här och alltihopa det som jag skriver och dokumenterar så publicerar jag bara på nätet. Alltså det finns ingenting i bokform eller i något tidskrift. Och det tror jag knappast att det kommer att bli heller. För det här med internet, att publicera någonting på nätet, så tycker jag är väldigt praktiskt och väldigt, väldigt bra och enkelt att använda. Och det når allihopa, över hela världen. Och det här är någonting som jag verkligen gillar. För nu är det en fin känsla för mig när jag har skrivit en ny historik om en gård eller någon förening. Och när jag trycker på knappen publicera så vet jag att i samma ögonblick så kan hela världen läsa vad jag just har skrivit. Det krävs bara att man har en internetuppkoppling och sådana finns det hundratals miljoner av i vår värld. Till på köpet är det så, för jag är ju konsekvent, jag skriver bara på svenska. Men i omvärlden utomkring så kan man med enkla medel så kan man översätta till sitt eget språk det som jag skriver på svenska. Och det där känns nog verkligen bra. Det där med att skriva på svenska, det har varit någonting väldigt viktigt för mig. Och jag tycker att den här finlandssvenska kulturen, den ska vi sprida. Och vi ska sprida den via nätet. För det är det enda sättet att vi ska kunna nå en större publik än vår hemmamarknad som är alldeles för liten. Vi ska inte bara sitta här och skriva åt oss själva och tro att vi är världens centrum. Vi ska ut i den globala världen. För om inte vi gör det, vem ska då göra det? Tack! Tack ska ni ha allihopa. Det här var vad jag hade att komma med. Och tack ännu en gång Svenska Folkskolans vänner. Och ni ska ha en fortsatt god dag och en trevlig vår. Och jag glömde ju bort att säga tack för pengarna också.
Jättetrevligt att vara här. Vi är en oktett ur Spira Ensemble. Och så här mot slutet av tillställningen så ska vi köra några vår sommarsånger för er. Spira Ensemble är alltså en blandad kör baserad här i Helsingfors. Om det är någon som blir intresserad och kanske vill höra på hela kören någon gång så kommer vi nästa gång att uppträda på Vasa körfestival 9 och 10 i 5 och i Espoo på Vocal Espoo-festivalen den 3 juni. Men nu får vi med ett litet smakprov här. Våren till ära så tar vi alltså lite vårlig repertoar. Vi börjar med Nu strida de vita nätterna av Greta Dahlström. Och efter det tar vi satserna 1 och 3 ur Nils-Erik Fogstedts sommarsvit. Go, Lord, you lend our eyes.
man brukar ju säga att vi lever i ett allt mer historielösare samhälle också. Det blir den här ytliga, snabba, populistiska klippen som är det där viktiga. Och den där bakgrundskunskapen så är det få som orkar ta till sig och rota i att vad handlar det egentligen om. När jag började jobba som historielärare så var det 6 stycken obligatoriska historiekurser som alla läste. Nu är det 3. Och 2 av de här kurserna så handlar egentligen om 1900-talet. Så att den här äldre historien har tyvärr ramlat bort helt och hållet. Och det där ser jag som en stor brist i vår allmänbildning. Det blir lätt så att man nappar på någon förenklad åsikt som någon kastar fram och så rycks man med i de svängarna. Och det där ser jag en fara, framförallt i politiken och i samhällsutvecklingen överlag. Det blir betydligt lättare att basera allt på känslor än på kunskap. Det börjar ju med att jag för kanske 15 år sedan, vi skulle ha ett projektarbete i skolan om 1918 i Ekenäs. Och jag sökte material där i källorna. Det fanns att Hangeröda kom, borgmästaren blev skjuten, så kom tyskarna och så var det ju det här fånglägret i Dragsvik som ju var väl känt och dokumenterat redan då. Men ingenting om vad som hade hänt däremellan under den röda tiden. Och det var då jag började rota i och söka källor. Och det resulterade sedan i den här första boken som fick namnet Röd galenskap, vit terror. Fastän 1918 säkert hör till det mest utforskade av alla ämnen i Finlands historia så finns det där behovet för att det var ändå någonting som har blivit osagt och någonting som har blivit outrett. Men det handlar också om det att efter kriget så blev det en sån här tigandets tid. Det var i så många kretsar som man inte pratar om det överhuvudtaget. Och det är nog kanske lite så där med oss människor att när man upptäcker att det är någonting som finns dolt där i eget förflutna eller egen familjs förflutna så växte det där intresse och då vill man ha reda på vad som egentligen har hänt. Alltså vi har all anledning att vara stolta över vår litteratur och den är ju oerhört livskraftig. Och det är ju ganska intressant också det att trots förlagskriser och trots att man talar om bokens kris så lever den i högsta välmåga. Och det ges ut böcker, en oerhörd mängd böcker idag också på eget förlag. Visst kan man skriva för sig själv och det är det ju säkert många som gör. Men i något skede kan det vara utvecklande för en själv att anmäla sig till en skrivkurs. Då har du redan tagit ett viktigt steg i det att du har vågat göra det. För det är klart att om du går på en skrivkurs så utsätter du dig också för att visa dina texter för andra. En skrivkurslärare eller ledare är en person som kan få skribenten att inse sina egna resurser, sin egen potential. Att kanske upptäcka att hon eller han kommer ihåg mera, har ett material inom sig, har fantasi, har minnen, har källor att ösa ur. Men det gäller att hjälpa fram de där sakerna, att få personen att liksom grabba tag i det som finns. Man blir inte författare så här över en natt, man blir det genom långt och ihärdigt arbete. Och idag så är skrivkurser en absolut viktig, ett led i det här. Och vi vet att det växer fram skrivgrupper på många håll i Svenskfinland. När jag började var det inte så. Idag ser det helt annorlunda ut. Som en människa, som en konstnär, som en samhällelig debattör, det är på något sätt det är en så omöjlig tanke överhuvudtaget att man ska kunna tänka sig det här landet utan svenska språket. Som ju väl ganska många vet, jag är ju helt finspråkig, men jag tyckte alltid att det ingår. För vi har 2 fina språk i det här landet. Och det kom liksom från uppfostran, familjen. Och sen har det förstärts med att jag är mycket nyfiken människa. Jag vill veta mycket, jag läser väldigt mycket. Och på något sätt jag kan inte skilja saker som skulle inte vara liksom det som har varit i historien, det som har format Finland.
vilka människor har deltagit, hur det blev så som det är, hur viktigt det är med de språken vi har. Man är så slagen av häpnad att vi kan ha en kulturminister vems största uppgift är att slopa bort det andra nationella språket. Så jag tycker att det är ju skandalöst, måste jag säga. Så att, men det berättar ju var vi är just nu. Och delvis därför måste man ju också liksom väldigt flitigt och uthålligt arbeta för det som är det enda rätta jag kan se det. För att jag, varför ska någonting som är rikedom ses som någonting som är negativt? Det är så totalt ofattbart för mig som människa.